Min fascination inför glas och kanske också kärlek till glas började när jag var bara 4 år gammal. Mina föräldrar hyrde ett sommarhus på Gotland och det hade en fantastiskt vacker veranda, en liten glasveranda med blåa fönster, gröna fönster, röda fönster och så var det såklart vanliga fönster ute. Och jag kan ju komma ihåg hur jag som ett litet barn stod och försökte liksom sträcka mig upp så jag kunde titta igenom de röda rutorna, de gröna rutorna, de blåa rutorna och jämföra då med det som var det ofärgade glaset och hur världen förändrades när man tittade genom någonting blått, genom någonting rött, genom någonting grönt. Och så liten som jag var så var det där väldigt, väldigt spännande. Och det satte sig i mitt huvud tror jag. Och en fascination inför det här materialet. Sen kan jag ju inte säga att jag bestämde att jag skulle bli glaskonstnär när jag var 4 år gammal. Det vore inte sant. Jag heter Erika Lagerbielke. Jag är formgivare och konstnär. Jag har samarbetat med Orrefors sedan början på 80-talet. Jag är oerhört glad över att ha fått arbeta med glas under så här lång tid. Det har betytt väldigt mycket för mig som designer och konstnär. Glas är mitt absoluta favoritmaterial. Jag tror att alla människor har någonting som man förstår rent intuitivt, som man inte behöver tänka så mycket på. För mig är glas en av de sakerna som jag har intuitiv förståelse för. Jag förstår glas och därför är det ju så roligt att arbeta med glas också. När jag arbetar med design så har jag en par olika platser kan man säga där jag arbetar. Jag har ingen stor studio som står redo för mig utan jag har ett litet arbetsrum hemma som är fyllt från golv till tak med böcker och små glasprover. Och sen så när jag är här på glasbruket då går jag runt på glasbruket och då har jag mina saker med mig alltid och så slår jag mig ner där jag kan sitta och skissa lite grann kanske. Och då, jag har en korg, en shoppingkorg, där har jag mitt skissblock, jag har min dator, jag jobbar både med analogt och digitalt. Och ja, så tar jag tillfället i akt när det dyker upp. Jag jobbar också väldigt mycket på tåget, eftersom jag pendlar från Stockholm. Och det är en jättebra plats och då stänger jag ut allt runt omkring mig och liksom fokuserar på det jag ska göra. Jag arbetar med ett designuttryck som kombinerar en enkelhet och en noga utvärderad funktionalitet. Det är väldigt viktigt för mig att den som använder mina produkter, mina vinglas till exempel, ska känna att de fungerar väldigt bra, att det är behagligt att använda dem, att de är inte bara tilltalande att se utan också att man i hanterandet att de har en känns självklara. Jag tycker att ett mjukt och ganska sensuellt formspråk, det är det som jag tycker bäst om. Jag tycker det hör ihop med glaset. Jag försöker alltid lägga till någonting som är en liten detalj som blir lite personlig. Någonting som är utöver kanske det funktionella. När jag var ung och gick på Konstfack så skrev jag ett litet manifest. Och då heter det den poetiska funktionalismen. Och det står jag nog fortfarande för. Att funktionalism, men med det som man kanske inte kan förklara, det poetiska. Min serie Difference handlar om hur olika former på glasets kupa ger olika upplevelser av vinets doft och smak. Det kallas för en sensorisk upplevelse och det är det som jag har arbetat med i den här serien. Som ni ser så har de här glasen helt olika form på kupan och det är just därför att de ska ta fram de mest typiska egenskaperna i de här olika vintyperna. Och de här olika vinglasformerna fungerar för i stort sett alla världens olika viner. Man behöver inte ha ett glas som är särskilt utformat för någon viss druva. Utan det är upplevelsen av att dricka vinet, upplevelsen av att dofta på vinet som jag har arbetat med i den här designen. Glasen har precis samma höjd på ben
Och det beror på att jag ville att de skulle kännas harmoniska om man dukar med flera glas på en gång. Och det tycker jag att man får genom just att benhöjden ligger på precis samma höjd. Intermezzo, det är min absolut mest framgångsrika design. Och det är också en av de allra första design som jag gjorde för Orrefors. Och det är en lite rolig kombination att det skulle bli så bra så tidigt. Jag fick en brief av företaget. Det skulle vara ett glas för en ung målgrupp. Och så skulle det vara, man pekade på en storsäljare man hade. Och så sa man, som det här, fast annorlunda. Och det var ju en väldigt kort brief. Men det var också en bra brief. Därför att jag fick ju ett väldigt stort utrymme att skapa någonting. Jag gick tillbaka lite grann till glashistorien och tittade. Vad hade man gjort förr? Och vad var möjligt egentligen hantverksmässigt? Och så tänkte jag att man skulle kunna göra ett glas med kanske en droppe i benet. En liten luftbubbla. Och vi provade det. Och det blev väldigt vackert och det är traditionellt och jag tyckte det var så fint. Men när jag tittade på den här designen så såg jag att den var fin. Men dels var den inte kanske originell, den hade gjorts många gånger förut, ända sedan 1700-talet. Och också att den kanske inte syntes så bra. Så att jag tänkte att jag måste göra någonting som är mer synligt. Och då ställde jag den här frågan till de som skulle hjälpa mig. Att kan inte den här luftbubblan vara blå istället? Och det är egentligen en väldigt dum fråga. Man kan inte färga luft blå. Det går inte. Det är en gas. Liksom. Men den person som jag arbetade med, han sa att jag vet inte, men vi provar. Och det är inte den kanske vanligaste kommentaren man får. För att i och med att det var så pass svår uppgift att lösa så är det kanske mer vanligt att man säger det går inte. För att då behöver man ju inte gå igenom alla de där svårigheterna. Men det här var en person som var lika nyfiken som jag. Så han sa, vi provar. Och vi provade, och vi provade, och vi provade. Och jag svär på att vi färgade hela hytan blå till sist. Och idag så har vi ett glas som är uppskattat sedan lång tid över hela världen. Och det som gör mig absolut mest stolt, det är att det är nya generationer som tar till sig det här glaset och uppskattar det. Unga människor som ska ta studenten till exempel önskar sig intermezzo. Det är fantastiskt roligt. Jag brukar säga att omsorg om detaljerna gör enkelheten vacker. Och med det menar jag att jag jobbar ju med ett väldigt enkelt och stilrent formspråk. Och då kan man inte dölja någonting. Utan allt man gör, alla detaljer man har gjort i sin design, de syns. För att de kan inte gömma sig bakom någonting. Och det är just i att vara omsorgsfull om en linjes kurva, ett mått. Varje enskild detalj så skapar en helhet som blir vacker och tilltalande och också bra att använda. Och där tycker jag att det är en stor skillnad mellan god design och mindre omsorgsfull design. Att syns när man lägger omsorg på detaljerna, för då blir enkelheten vacker. Annars blir den banal.